riktigt bra förra säsong. Inte så mycket poäng, han är mer defensiv mittfältare. Här kommer Olsson och det är första målet i matchen. Jakob Olsson drar till direkt och bollen, ja, den med den farten och så blir den otagbar för Filip Vajstakovic i AFC Uniteds kasse och vi har alltså matchens första mål. Pressas undan utav hemmaförsvaret men Jakob Olsson, ja, får in bollen, trycker till rejält, går mellan benen på Juanjo Hervias.